God morgon. Idag så är det måndag den 10 juli. Och klockan är just nu 11:15. Jag var vaken i typ en timme och en kvart. Men jag har inte hört kliva upp. Standard. Men nu ska vi i alla fall göra lite lunchaktig mat. Vi ska göra ägg och bacon. Simpelt. Gott. Visst att man kan kolla om man har typ ägg som, nu har vi ägg som gick ut för typ, enligt förpackningen gick de ut för typ några veckor sedan. Någon, en vecka sedan tror jag. Man kan kolla om de funkar ändå. Man tar ett glas. Och fyller med vatten. Sen tar man ägget och släpper ner det. Plup. Om det står upp så här så betyder det att det är några veckor gammalt typ. Eller det är lite gammalt men det går att äta. Hade det flyttat upp till ytan så ska man inte äta det för det är ruttet. Hade det bara legat som åt det hållet på botten då är det 100% färskt. Men så här går det att äta så nice. Vi har ingen mat hemma. Vi har varit borta så att vi är glada för att vi får. Ägg håller alltid så mycket längre än vad det står på förpackningen så att det är lugnt. Nu ska vi åka och träna. Vi hade lite sallad nu och nu tänkte jag gå och duscha. Och jag slingade mitt hår, gjorde lite ombreaktigt innan jag åkte utomlands. Jag sa det i min förra video. Ja, när jag gjorde transförlängningen så gjorde jag ju håret också. Så det är väldigt mycket ljusare än vad det var innan. Men nu har jag inte använt silvershampoo på en vecka nu när jag var utomlands för att det är onödigt. Så det är ganska gult. Jag vet inte hur man ser. Kanske inte ser så gult ut, men jag tycker att det är väldigt gult. Så nu ska jag köra lite silverschampo så ska vi se hur stor skillnad man ser på håret. Så mitt hår är inte helt torrt, det är fortfarande väldigt blött här under. Men jag tänker att man kanske kan se ändå att det blir någon skillnad. Det blir väldigt kallt här i toppen i alla fall. Jag vet inte hur bra min kamera tar upp det, men... Här uppe är det fortfarande lite varmare, men sen topparna blev väldigt grå och kalla. Nice! Det är det här silvershampoot jag använder från Fudge. Det är det bästa. Och jag köper mitt hos min kompis som är frisör, men man kan köpa det på Lyko. Och Lens, jag vet inte. Nu ska vi åka och handla i regnet, för vi har ingen mat hemma. Så... Let's go! Jag har inte köpt sushi nu. Jag har krävat det så hårt i typ en vecka så äntligen. Var det här? Så. Nu är jag hungrig.
Alltså ni förstår inte hur sugen. Jag har varit på sushi så länge. Jag köpte avokado, makrullar och lax. Så nu så ska jag titta på lite YouTube och äta min sushi. Alltså jag har inte sett på YouTube när vi var nu i Rådås. Så jag har 48 videor. Nej vänta. Jo, 48 videor i min så här titta senare lista. Som jag kollar igenom nu då. Så vi börjar väl med Helens vloggar, för de är bäst. De heter längst upp och större underst. Alltså vet ni hur gott det var med sushi eller? Mm. Jag har längtat efter det så sjukt länge. Så att det var väldigt gott. Jag sitter nu och bara kollar på lite nytt smink som jag beställde. Innan jag åkte utomlands, så jag fick det när jag hade kommit hem. Det var ju helt perfekt. Kommer hem och bara får massa smink. Eller massa, jag beställde 2 sminkprodukter och så 2 ansiktsprodukter och en olja till håret. Men de här 2 beställde jag i alla fall. Det är från LA Girl. En highlighter som heter Strobe Light. De här kostar typ 50-60 kronor. Jättefin så här guldig förpackning. Det här är färgen 50 watt. De har såhär watt som nummer. Och den är typ en champagneguldig. Väldigt pigmenterad. Väldigt pigmenterad. Shit. Jag tänkte i alla fall... jag har inte sminkat mig så mycket alls. När jag var utomlands. Jag har typ tagit lite concealer och typ haft ögonbrynsgelé. Så att jag har typ inte använt mycket ansiktsprodukter. Och... ja, jag har inte testat den här på facet, men jag ska göra det någon dag. Och sen så beställde jag även den här. Jag har aldrig ägt någonting från Morphe. Eller vänta. Jo, en ögonbrynsborste har jag köpt, men den här var inte bra. Så att, ja, skitsamma. Men det här är i alla fall den första sminkprodukten som jag äger från Morphe. Och det här är deras 25A, heter den så? 25A Copper Spice heter den. Oj, det var väldigt dålig färgåtergivning i min kamera, ser jag. De ser lite bleka ut. Bleka. De är i alla fall jättefina, varma färger. Och så var den svart också, det tyckte jag var nice. Det var väldigt många ljusa, mellanbruna, många skimriga här. De ser helt fantastiska ut. Men nu när jag sitter här så kan jag passa på att berätta att som ni har sett i rubriken på den här videon så är ni i samarbete med Daniel Wellington än en gång. Jag sa i min förra video att jag skulle ta en liten... att jag kommer vara på semester liksom. Att jag inte kommer filma så mycket, men... det här är ju som planerat sedan tidigare, så att det är därför jag gör den här videon nu. Och ni såg ju i min förra Daniel Wellington-vlogg, kan länka den. Oj, vad långt det var till hörnet nu. Där uppe, eller här uppe. Ja, i hörnet i alla fall. I korten så kommer jag länka min förra Daniel Wellington-vlogg som var vid studenten. Och då visade jag den här. Min älskade klocka. Jag har på mig den här typ varenda dag för jag tycker den är så himla fin. Och den heter ju Classic Petite Melrose. Jag är på deras hemsida här. Classic Petite Melrose heter den. Och så visade jag även er den här kaffen. Jag gav ju roséguldskaffen till Maria i studentpresent. Och så den här silverkaffen har jag kvar själv. Och den här har jag också använt supermycket när vi var utomlands. Det var så himla fint på kvällen att bara ha. Det är lite stiligt och fräscht. Jag älskar de här 2, alltså det är så bra kvalitet, så fint. I love it. Men sen så visar jag inte er den här klockan som jag gav till Joel. Den här heter Classic Saint Mavs. Och han har storleken som är 40 mm i omkrets. Det finns i 36 också, men han tog den som större ur tavlan. Och sen så är det bara brunt skinnband typ. Och så är det då roséguld runt om uret. Så himla fin. Alltså det är så fin färg på den här. Jag älskar ju brunt och guld ihop. Det är så snyggt. Så att det var roséguld, jag menar bara guld förresten. Förlåt. Men jag tycker det är så fin brun färg. Det är så fint med brunt och guld. Det är så snyggt på Joel. Han passar jättebra i den här. Det är så fint till hans tatuering och till hans klädstil och allting. Så tips till present till en partner. Det finns ju med svarta band. Det finns ju hur många olika kombinationer som helst. Och glöm inte att ni har ju rabattkoden Malin Forsberg som ger er 15% rabatt till 15 juli som är då nu på lördag. Så passa på nu om ni vill köpa någonting från danielwellington.com så har ni min rabattkod. För jag är supernöjd och Joel är supernöjd med det som vi fick hem. Det var bara det jag ville säga. Nu ska jag typ göra lite te tror jag.
och lyssnar på min ljudbok. Det här är inte ett samarbete, men jag lyssnar ju på Next Story. Så jäkla bra grej. Och jag lyssnar på Kepler, hypnotisören, första boken i hans serie. Så sjukt spännande. Så jag ska typ ta och göra mig en kopp te och så ska jag lägga mig och lyssna på bok. Miss! Och lyssna på ljudbok här i ett litet tag. Klockan är 10:11 nu. Och vi ska gå och lägga oss. Jola typ börjar bli lite sjuk. Och jag vill inte bli sjuk, så då tänker jag att då sover vi. Så blir det inte värre. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här vloggen. Och vi ses igen. Jag vet inte när. Jag kommer ju fortsätta med min lilla semester. Eller jag har ju semester. Så jag ska fortsätta med min semester. Men ja, vi hörs när vi hörs. Tack så mycket för 9,500 prenumeranter. I love you. Glöm inte med rabattkod Malin Forsberg på Daniel Wallettan.com. Och så ses vi snart.